Historia används individuellt eller av människor tillsammans i grupper för att tillgodose bestämda behov och nå bestämda mål. Behoven att använda historien är kopplade till allmänmänskliga drivkrafter såsom behovet av sanning, erkännande, identitet, moral, legitimitet och makt. Historia kan exempelvis användas i konflikter och samarbetssträvanden. Historia används då sällan vetenskapligt för att försöka nå en sanning om det förflutna. Användningen av historia i politiska konflikter och samarbetssträvanden handlar oftast om att vilja bevara eller tvärtom förändra vissa förhållanden i samhället. Det kan i konflikter handla om att med historiska exempel hävda att en annan etnisk grupp är underlägsen den egna etniska gruppen. Eller att med historiska exempel hävda att en nationalitet har rätt till ett visst landområde men inte en annan nationalitet. Att använda historia på det viset är också ett tillvägagångssätt för att skapa starkare sammanhållning i den egna etniska gruppen eller nationaliteten. Användningen av historia i samarbeten kan tvärtom handla om att med historiska exempel visa på olika etniska gruppers eller nationaliteters fredliga gemensamma förflutna. Därmed antyds också eh, det önskvärda fredliga, gemensamma och framtida ödet. Det är viktigt att komma ihåg att användningen av historia i andra syften än vetenskapliga sällan strävar efter att nå en sanning om det förflutna. När syftena och målen är andra än att ge en så verklighetstrogen bild av det förflutna som möjligt underordnas i regel också kraven på sanning, alltså på att ge en nyanserad och rättvis bild av det förflutna.